Nu är sommarferien så smått börjat hattla och FSF-varsp är i luften efter Johannes och jag bara vidare vid Fightlande. Det sats ganska kväll efter med det här färra. Sen vi var i Sanna så har flera omförbörjare i FO-deltene och det här var det Sjöna kunde ha fått vi i 3-2 och kvarta Sjönum. Annars skulle helst att säga det att Steipa-finalen hon var lagt till 4 och det var alltså Wuchinger, det blev Seymour Wuchinger och Tandisten vann som sagt Wuchinger 2-0 vid Malmö tja Finnjö Stinsen och så Vattnemar och Johannes. Hvis vi lykker av rundt av Steipa-finalen, Arne, for vi til ja, B20 for 21 for FO-deltene. Hva skulle du si om Steipa-finalen helst ut? Ja, så var underhållande på en annan måte än tann undanfarna. Jag var nog taktisk aspekt tror jag och intensitet det var där så ja, som om det är en golfnad. Det tycks mer som om att Ebbe Streimer hej älskar jag fotar så och ta Arnbjörn Fair så var det något som att det var hans första nacklen i kistan ett montage. Ja, ja, det kunde gå så här så ut och när vi alltid pratar om Arnbjörn och att det var skälja och Röger för oss att stölja och Arna för ut så här då så haft det bollarna i ledgen och ut. Alltså, det är så brått näka om tandbollarna för in, men det känns så att det var vunnit lugg av allt. Men så att vi ser mest näka tar vi Arnbjörn för ut. Sigfrid är ganska ju för att passa en öle väl han skorar öle tulja Philip George från Bulten vinner så i läkan på tvärs och jag vet inte om det är happy men finner för så pikande in i mitten jag vinner och fortsätter där long go hair från så viskar som att Sigfrid är den lilla bästa det här. Ja men jag hållte och hoppas att hinner kanske häva Bulten kanske mera än Wichinger häva och häva kanske fly runt till Samans så hållte jag lika väl att det var Wichinger som var bättre lia att det är så ims par meter man kan mata då har själva en mal nere där och där och därför så ja fly hinner men jag hållte att han stod tar näck mera klarer och tar näck mera bind så som spel det har vi snäckt det där och då lutte trust framåt av att hon med en partner dessutom och så så slant kräftna var det stiger och det var ett annat det som gjorde det till att Epstreman kan ångå att komma till där verkliga stora matchen. Och ta så ska vi se, vi har nämnt att jag arbetar här och lägger i ledgern. Och så har vi Gesa Tore kanske en öjlig att distar avgörande Bjarking. Bantaren håller jag där i han bjarkar, där hans Pauli nog tatt in normalt och han färg bjarkar här. Och ta halvt i härifrån och fram efter så. Så halvt i att det var livet. Och ta oss, det blev lagt av i strysta mot ända men skapt för lite. Så allt i allt en rätt vinnare annorlunda ja. Ja, det är ju pura så. Det är ja, det är sån för då. Färvis vi är så var 200 omfärg. FDL:en lagt Farnavikskifte. Inte Farnavikskifte men Vikskifte. Arden, Tom var det Kai Hub 33 på 6 upp 28 watching and ultra bested. 38 Tepo UF 08 och NSU Ibstreamer 8-0. Och tandisten som löper mer i ena bara vägen till Kai Hub Kai 830. Ända tror jag och var har Björn Häppner den där som vunderlist. Ja, men kan man se. Underlister, jag var ihåg det till dess någon. Och här är det Habe Greit om man har fyra halvlager. Stora part av fyra halvlager. Men är det att det är 3-0. Och listen jannar sig ut i öron halvlager. Och kanske Kaja Lutzinter. Eller månaden bättre vi. Och halvlager vinner så Habe 3-3. Och här mot det enda någon så kunde Habe förstav i Ötlund. Lyga så väl kunde Kaja förstav i Ötlund. Vi syste sparsen till dess. Så att det var en öjlig underhållande dess. Men underlig dess reisen tror jag att. Spelade var så eller envist i fyra läge och tali som kanske runt trusht det var attrut eller för det trunna så att ja det var riktigt underligt det var några matar men underhåll var det alla pengar och underligt så. Ja, det var ju så väl sagt den största alltså till båda frontar BT Akai som vi kunde rolla se att hur vi vinner screenen till så dem en stor pasta Arnold som 8-3-0 mot en stor favorit och stor favorit som att det alltså till tekar då till båda. Ja, att annars är det här, men ja, tar man förra en fotbollstyst, och för är det för i år, vi tror nog, Kaj var det fuckla för att köra samman de här här, ta är det bara inte gott nog, och ja, det kommer, jag är inte happy till att läsa, men hemma tar man hur finns ju i pås och säck, och bara glömmer att ska man köpa in ett ordentligt fyra, ja, det kan inte vara något annat, särskilt att du huxar om stövn hos Kaj, har vi länkat hoj att det är bara inte bara till så att han behöver vinna en fotbollstyst. Det känner jag gärna för det är aprilmannen att hon är fotbollstyst. Ja, men det är en kursé också i aprilmannen om att det här färre. Ja, det är det, ja. Aprilmannen. Och så i mitten är det eisen en tvärstäbade där eisen som passar mot helgkjavon. Ja. Så att för Kaj hejer en sier akkurat här sist när hon har gjort öda stora månader. Men nu är det rätt här och så fattas ut om det här förr för att reisa sig till nästa landskap där det stod. Ja, det är så spårning. 6-7 tek mot AP her, som er veldig akillis kjøp 6-7 faktisk, det er sørste årene. Det vinner en gåan tvei, jeg sier, må man sier.
Ja, men jeg halte jeg vidt av eneste spot på 6, jeg kan skal skulle ha lignet på det 4, det var jo større enn parst av kappingen, men det ser en utlet her velge å ta gattisten opp om, sier Robert Plåsen, som etter munnen tids ikke etter eget spil om, og så att sidan är tep mot Rappi och att liksom där hava normalt tro på att vi spelar mot det så att för tar rätt för chans så det är ju fantastiskt och där har så nu finns ju några säkrar och måste så är det så att tar komma väl att spela vi om det så inte två tror ja nu vill det snägga upp på spel om vi måste kanske kan gå för hoppa för ett och göra för ett vad ju grev skaffa sig rutta så spårningar om ja några andra som skulle ta det sista plats ja och sex är absolut en av de goda bilden till akkurat det. Vuchinger tek mot der Ibestreime. Nei, nå til vestre årsaka. En, ja, og resultat med så tror jeg ikke en rymelig ibo som sier, men det var ikke så nevnt, skilt eller annet. Nei, men altså, Vuchinger kommet lukket opp på en alt nu, va? Og ja, og uten Ivo og Papurina et måned bedre li enn nå til vestre, men det som kanskje hever forstyrret lutsinter til Vuchinger, kom att det hela det kanske till att tankarna har li ena eller några dagar fram till att se en tärft annars det bara också om du kanske så förstår lite synd men hiven att så kommer det att då är men att resa sig och vinna i munnar vi en plexi TBF 01 en god sig ju vi står ja eller går till att spela med en li som häver revna ner under vanskarna lötne och det bara very large och för så att vinna här inte som TB absolut skuld det har några på sjur det var ju så det klasse och UF häver eller tar med det klart ut och det skall ta med att vänner välta klart ut ta för ett FM ta för ett rap och ta blå vi Henke och ligga som alltså dratt han fyra kunde ju hjälpa snabbare det ska man ja ja det testen där bo efter att snabbare ganska en för tre eller två för tre och ta möta sig visst innan nu ses så att frukst det stod lite eller det gott att man tar emot ut det här vi färre efter och tar er stad väck och i hörna har vi hoppas vi snacka tjejs till sjön den neck och hoppas jag grej för sen ju så men funt att hinner gott för sin spänning ja där är funt visst att blev sen januari efter men att hinner någon som säger Jeva så själv och han möllagan är färre efter hoppi om så är det hoppas snavar ordligen så är det där så spänt ju att de då kunde skapa sin spänning ju helt det väldigt gott att där med att det ut och att locka sig dem så eller så. Jag säger mig just tap step av alla. Är snygg och skam så själv mot en välläggande vuxen men tar det här bara snö. Svenska ska mot en så i tar väl det steg upp va. Ja, jag är alltid att ta bilden också ett lås så är det helt och är som att det så är det en privat att kring ordla väl och så är det alltid det vi att vid så så att det att när sommarstagen vet jag att mister sin draflon och allt det. Och var vant han där tappt in i motor NSU, i alldeles NSU är i alldeles så stäckligt gott. Och på samma mat av Ibstreamen som vi vet inte, där har vi kanske haft en liten parst av kroppen och ganska alldeles en lång fram, nämligen till så finalen här. Och det kanske inte fungerar särskilt väl. Som skilt jag lärde så var det undersinkar väl om man har för att det som jag lärde mig fortalt här inifrån. Så där kommer man så att komma, ja. En uppmåndskir. Fær så vi til 21 fær så det Vuchinger NSU og tante som altså lagt til frutjakvalde UF AB KETB Ebestreimer og Sjøvester og HBB 36 til altså leier deg nest disse nere være lagt til Vuchinger NSU der altså setninger av Vuchinger et eller annet sted rotsjen jeg vet det sin der absurde sier så men der kom veldig å hukke seg det snart og spille gang fotboll ja sagt altså jeg er bare samt altså måste jag ta hem en Iron Cup som vart över Atlantis Europa Cup och vi var nog flyger som hade ganska vant att där ja för att just en go be till att ta kampen upp mot Rapp men till Rex så men ja tar vi Europa Cup och ta är väl Atlantis att jag ärligt utan att fortälja upp så till läge men även att så tycker vi isen att ta konjera upp det bättre vi har få ja släva några medaljer så snacka ganska tre blåser då och få det här om man har så det fantastiskt. Vi fjör vinner det säkert kommer så och blev nummer 5 och det var det inte ordentligt nog vi här inne ja, så till väl tätt för ett men så spårning till hända det om då nu får armarna ner att det riktigt spela fotboll till armarna upp om man förhöjde ja så att till spårning kom till faktiskt och annars blir det en pura jandist annars ja. Men det så är ju tar det bara för lut när man säger. Ja, jag hade där go work gott folk och Östen Gina komma tar av och tar här var Angela Mölaga om att det sista plats ut i Europa och till en kamp väl som vi det som är det mest spännande som efter det där skapet som då ser du i lut. Och jag tänker mot AP och vi vet att UF här är manfall alltså och folk för från klubben och tar sant det är en underlig stöd.
Ja, men så vet jag inte så tät som fair tät vi lukar som fly hemåt men tänker så självande ger tät vändningarna kanske inte vara så. Så går vars kunde vi kvalitetsspelare iväg men Stadvik där har fortalt och knatar för ett trappe och det har det just och på pojren är ju åtta nya grejer favoriter men skulle minnas till att AP är kanske Charlsin servern av Ödlom Charlsin servern att från lite av fem stegen och dumt alltså inte vant inte näga för framan överhuvud nu lite där en otrolig gårdstöve och man ska minnas till två minuter under för den med den hästbällinne till öliga jant och UF akkurat det var vunnit plus är det bara det som jag sa ut jag Johnson som var isen ekla jan och UF akkurat första vet så spårningen om hetta ver 1823 för det mötas ju är så om hetta ver lyckas gång så upp i år ja jag vill säga att det är smuga så pura jan det står i Berlin för inte upp här Stadvik det är det är otroligt av för ju och ta skulle nog fast jag kan inte så är där Bjarkeir fra öllum tæmum spátum sum tær annars hevur dukt runt við her og ja, at ta fyrstu 15 um fyrla fyrstu um fyrkaða ver. Ein annan spennandi dissur sum verið skrunn, hann er lagt við Jumur Klaksvík tí sum kai fyrir at hava í móti tebu. Tað sum er sant í Disney on, sé Paul Goldoxon, hann kemur sum gamla heimabanna og Genju fra hann hevur hann hevur tirra og gira sum menn upplanda Disney og hann gerir sum vísa nakar norr. Ja, men helt avgjort. Det lukkar som kanske kampen i kampen där på Potterchamber här och självant i isne för TP tog ju självant. Det är utemot vi har sagt att nästan att landet får om för att sista utgåva till allt detta forskjelliga. Men för TP är det verkligen att det här. Om så är det att jag ska leva för att dra Midlanda. Koi. Koi, nämligen. Här går det mycket om. Jag tar inte att säga det, men nu måste jag med. Jo, men alltså han, eller nu får det så inte urslut, men det är ju rejält. Så snackar vi nog fast i, så är det att Rysia Månda Kader som vinner. Terra 16 steg och Koi hade ju 22. Du vinner kajl döms, ja men så fängade det väl inte kaj att, ja. Och så är det som tänker hända vid AP, vi stannar fast i och kanske få tröst i, ja. Så ser det öjliga svart ut så att TP må hava näga borste ur sin dissen i Klaksvig. Det var i Klaksvig, halte jag finns om för jag och få ett eller annat bänk, ja. Grejen är grejt till AP, och det var väl vändas nu och ja, det som inte allra mest är väl med oss som ständer så illa inte tajmen för att få fäta och lyckas med att säga tack för så. Det är inte givast så att, men även att det är tuttning och dissen är öjliga stora. För TP sälja och för Kai på tammatan är att vi stärker från sig eller ja, men så upp sina tärjar så hooks om det helt andra ting här där hooksar ju om Europa Cup och medaljer för Tujon för sjöarna. Så skulle det där hooksa helt annorlunda. Så även att det där sjön känner april och en annan spännande dyster är Ebbestreimer och Sjöväster. En av Lea Bergest som förlöver någon för Israel känner och Anna Lea vi är synd att häppna kan få synd av metallen om halsen och ganska jag kan klivra på men låt oss skotta ut till alltså Ebbe Streimer och Sjöväster. Ja, det är ja, Ebbe Streimer hever till en lagnades för Ebbe Streimer eller att det som kommer till att vi där var ju över vanliga sådär där ute i Europa nu så när vi är nu där samlas här nu går stiga kontorna och i ranking och öronens ner så att ja, att låst jag är det lyckas så väl en lagnades för Ebbe Streimer som det är för Nolche Vestra. Till lugga vi att vi ser åter här. Alltså vi ser det ska vara näga som helst. Jag tror ändå att någon stack med tunnlar och sånt där. Men alltså vi tanke Nolche Vestra så må det väl vara en syra. Och det samma vi bestämt har ganska kyrra att sätta sig under till. Gott nog att det inte är till gåvar mot din line. Och vinnat där han. Ja, så är det pura vi och just ner dysten om Europa. Och här snackar vi att det är på 60. Vi snackar en syra och snackar Epstein. Men så spår ni nog kvart för att räcka till. Vad på är det någon är Epstein Kjolnik? Grejer favoriter, men spårningen är kvätter runt att säga på han kört vittar och hur reagerar där att han har täp i här mot Wiggins. Hej man Lindy, att Homa syns jag måttlösa. Ställa från honom. Ja, alltså jag säger det i februari månaden att jag stod här, att jag vantar nog inte att det bestämmer för att få ett av de helt stora kappgar är någon. Det är så öll en negativ ting att det var en längst över som ska vinna allt, men alldeles är väl det stått att Sverige vill ge. Jag har alltid att kanske att det ja, är igång till kanske inte att släppa sig av en så öllig och kapper, men himla att det. Alltså, vi vet att det är inte att vinnarna kan få det nu igen, men så är det ett eller annat att men jag hade inte att säga så illa. Jag hade inte att köpa sig med i början och så kanske helt att man sommarstage. Jag tror inte att det är Janus minneskar han säger i februari. Jag minns inte att du säger Janus, men det är färre. En av stora hattarpunkterna hetta vigskiftet är alltså lokaldistrun Derbyen. Men ötlom vill jag nekva vid till HP mot B6-7. Som man må säga, äntligen för helt korston var en vojobb mot dyster, men så gärna på 6 finns jag likband och på Struyper, Berge Hördur, Askam, Robert Hegen, Ein Toche, Jago Borg, Iva Samer, Suimund, Iva Samer. Jag glömde Malman. Och Taurer Thompson är Iva Samer. Han är så inte vi, nej. Det är Jago som är walkover, så har jag nu.
Ja, men det är det som kan bjarga till spännande. Det är så självande bara att det är hobby på 60. Det tror jag att ett eller annat sätt att gräva omkring fram. På 60 som kan leverera vörna till en av dessa och det kan man öjlig ofta. Med. Thomas Eli Hansson ganska. Ja, ett eller annat, den yngre bara. Jag ska inte. Ja, det är på. Men ja, alltså, det tar mig alltså. Men kvar är det här egentligen? Kvar hoxar man? Kvar ska man leta sig? Är det hjälp nu? Ja, jag kan inte hjälpa dig. Helt hjälpa dig med 60. Jag har sett hukt att bunchen kör här i månaden och så vidare. Att här är yngre spelare innan man snackar med Herber som var under 84 och man snackar så ordet här. Ja. Så jag får själv hjälpa dig snär, men ta finna det nog där på 60 kvadrat. Det är så ädligt att det största. Ja, 100% och alla dess ädla spelare som välja det. Så men vi släpper nog sjuntan ut för att som är färd fram att ha bevärder. Ja, den är växling en rymliga grejer favoriter mot 60 aktiviteter. Tack inga armet när vi kan se alla andra fel ganska grejer för ett mot hin och tror till och så är snägg vi sen ner smaklar man runt och snär och i bojen annars så att man förklarar att jag måste sätta sig upp och ska små manna man ner. Men har favoriter tätt sig på sjuntan. Låt oss ta ett scenario. Habe spelar jag like vi jobbar i Klaxvik tror och möter en stärkning på sexli som inte har huxat kunde vinna. Så det knappt haft en öle spännande kapping. Ja, vi ju UF grej synsättning, ja. Men det är man kanske bojer ett till att Habe kanske se det till en distra träd och UF vinner så innan och kör förresten. Steg. Ja, och ta snackar vi så är det ordlat att men ja. Ta väl nej man gör det. Nej, jag vant inte att ha vinner så inte lär dig och jag vant att lycka och att göra för det och jag tror på så att det kan lyckas väl växa månen som man kan minka. Men så är det en större ett munnen hem och annars underlig. Alltså månen kan gå upp och större som den. Det var så spännande att följa vi. Alltså vi har distan här där vi har distan här så Angel Donfart till Wuchinger och Nasoi som är fortsatt en UF, AP, KITP, Ypsheim, Nolche, Vester och HP, B6 och 3 och till alltså lejer dig här så distan här vi har lagt er. Tack för Johan Jakobsen och vi vill att vi har fratta och ja, ena för närmast framtid.